28 är förenkla och utveckla. Jag tror det var tvärtom. Utveckla och förenkla, men okej, okay, vi får se vad den säger. Vi löser i alla fall. Okej. Okay. A i alla fall är kvadrater. Så det är lätt att göra det. Eller hur? Så har vi x plus h i kvadrat minus x minus h i kvadrat. Så har vi x kvadrat plus 2xh plus h i kvadrat minus, aha, där också, minus x upphöjt till 2 minus 2xh plus h i kvadrat. Så har vi x upphöjt till 2 plus 2hx kanske, kan med bokstavsordning. Och då har vi negativ före, så negativ x upphöjt till 2 plus 2hx minus, förlåt. Det är för fort att skriva. Plus, nej, minus h upphöjt till 2. Nu ska vi förenkla. Den här är 0. Och den här är 0. Så har vi bara 4hx. Tar B. Den passar inte riktigt till vilket som. Okej, så vi multiplicerar det in i helt enkelt. Alltså den här multiplicerar med båda. Så har vi xh minus x upphöjt till 2. Och hela den där multiplicerar med båda. Alltså negativ h upphöjt till 2. Plus xh. Så har vi negativ x upphöjt till 2 plus 2xh. Ja, hx. Eller xh, det spelar ingen roll. Minus, vad heter det? Minus h upphöjt till 2. Vi kan inte göra mer än så. Ska vi titta på C? Vi kan ta en annan penna. Så har vi C. 2x plus h parentes i kvadrat minus 2x minus h parentes i kvadrat. Okej. Det kvadraten. Så har vi 4x upphöjt till 2 plus, jag gör det rätt nu. 2hx. Nej, titta. Ska göra 2 multiplicera 2xh plus 7h upphöjt till 2 minus 2 i parentesen då. Nej. Jo, x minus h. Okej, i kvadrat. X upphöjt till 2 minus 2xh plus h upphöjt till 2. Vi förenklar. 4x upphöjt till 2 plus 4xh plus h upphöjt till 2 minus. Då har vi negativ före. Så har vi 2x upphöjt till 2 plus 4xh minus 2h upphöjt till 2. Förenklar. Finns det någonting? Don och don. Har vi 2x upphöjt till 2. Och sen vi har den här också. Och den där. Så har vi plus 8hx. Ja, xh, det spelar ingen roll. Minus det sista, h upphöjt till 2. Titta på det. Tar vi rätt. Så har vi h
plus 3 upphöjt till 3. Det finns en annan regel som heter binomial theorem, som ni kommer att läsa kanske i matte 3b, lite så. Lite högre, matte 4 kanske till och med. Men just nu, vi ska använda den som vi har, så har vi h plus 3 i kvadrat multiplicerar med h plus 3. Så enkelt är det. Det är den som vi vet ju, den vet vi. Och då måste vi göra det. Eller kanske jag ändrar den här. Den här. Det spelar ingen roll var man lägger det. Så länge man har två där och inget där. Jag ändrar här också. Det är den som vi vet är den. Den ska vi utveckla. Så h plus 3. Utvecklar vi den så har vi h upphöjt till 2 plus 2. Multiplicerar med 3h plus 9. Här är vi klara med den. Och sen den här. Vi gör exakt samma som vi har gjort innan. Vi multiplicerar med alla termer. Så har vi h upphöjt till 3. Sen h multiplicerar med 6h. Det blir plus 6h upphöjt till 2. Och sen h multiplicerar med 9. Får vi 9h. Och sen den här trean här. Vi måste multiplicera med till alla också. Så. Så får vi 3 multiplicerar med h upphöjt till 2 så får vi plus 3h upphöjt till 2. Jag skriver dem så att jag ser det lättare för att addera sen. Och sen har vi 3 multiplicerar med 6h så får vi plus 12h. Och sen 3 multiplicerar med 9 är 27. Och då förenklar vi. Har vi h upphöjt till 3 plus 9h upphöjt till 2 plus 21h plus 27. Det var den. Tror jag gjorde lite fel här. Ska vi se. Ska vi se om jag kan hitta felet här. En negativ att 3 multiplicerar med 6 ska vara 18. Inte 12. Så den här måste ändras också. Jag kan ändra det direkt där. Okej, okay. Det är 18. Det ska vara 27. H plus 27. 3 gånger 9 är 27. Ja, det blir bra.